alla hunnit hitta sittplatser var. Jag heter Karin Grebas och är generalsekreterare för Bertil Ohlin-institutet. Det är fantastiskt roligt att se att så många ville komma hit idag för att vara med och diskutera Per Svenssons fantastiska bok Därför hatar alla liberaler och därför har alla fel. Vi har en makelöst bra panel, måste jag säga, idag för att diskutera den här boken. Först och främst Per Svensson själv. Vi har en liten förändring i panelen. Vissa av er har sett att vi har diskuterat det här på Facebook och på vår sajt. Johan Norberg och Åsa Lindeborg meddelade tyvärr båda två i morse att de hade fått förhinder. Men till vår stora glädje så lyckades vi få två utmärkta ersättare på mycket kort varsel. Så att i vår panel för att kommentera boken så har vi Mattias Svensson som är redaktör på Miljo, Irene Wennemo som nu arbetar som ledarskribent på Aftonbladet och P.J. Anders Linder som är vd för Access samt Susanna Birgersson som är ledarskribent på Dagens Nyheter. Vi kommer strax att kalla upp alla panelister en och en för att de ska få några minuter på sig att på egen hand kommentera Per Svenssons bok. Men först skulle jag vilja lämna över ordet till Gabriel Ärling som är redaktör för Liberal Debatt. Så han kan berätta lite grann om bakgrunden till boken och ja, hur den kom till helt enkelt. Ord till dig. Ni måste ta er tid till idédebatten. Ni måste ta er tid till idédebatten. Ungefär så kan man sammanfatta avsikten med den donation som Ingemund Hägg, som sitter här framme på första raden, hörde av sig till med till Stiftelsen Liberal Debatt. Ingemund, du kan gott ställa dig upp lite här igen så får folk se dig också i lokalen. Ingemund är något så ovanligt som en filantrop, och det han sa då var att här, det är så lätt att vi fastnar i det dagsaktuella, att vi glömmer de här viktiga grundläggande liberala principerna som borde vägleda oss i alla de dagliga beslut vi tar och i den politik som tar form. Liberal Debatt har försökt göra just detta, att ge tid till idédebatten, och det har vi gjort sedan 1948. Så att vi sa ja när Ingemund frågade. Liberal Debatt är en partipolitiskt obunden idétidskrift som syftar till att ge utrymme för de här djuplodande samtalen. Att ge tid och utrymme åt röster som annars inte får lika stort utrymme. Och vår ambition är att det ska vara en mötesplats mellan både yngre och lovande liberala skribenter och då tyngre etablerade såsom Per Svensson. Vi strävar efter att vara en plats där akademi, journalistik och politik möts i ett gott samtal. Med oss här ikväll då för att diskutera den här boken Liberal idédebatt nummer 1. Därför hatar alla liberaler och därför alla fel, så har vi då en fin panel. Vi har tänkt att göra som så att vi börjar med att ni en och en får komma fram och tillsammans med Per också på scenen få berätta vad ni tänkte och tyckte när ni läste den här boken. Och sen så kommer vi därefter gå vidare till ett panelsamtal på scen. Jag ska också säga det att om det var någon som inte hann få den här när ni kom, och det kom väldigt många samtidigt, så finns det böcker till alla där nu sen när ni går ut. Det är som så att alla som prenumererar på Liberal Debatt har redan fått den här med brevlådan och steget före. Så det är något tips till alla andra inför nästa år när den kommer igen. Vi ska börja med Susanna Birgersson som är ledarskribent på Dagens Nyheter. Välkommen fram och en applåd! Och så tar vi väl fram Per också, så får du stå här bredvid på andra bordet. Susanna, i den här boken så citerar Per en gammal satirsketch av Tage Danielsson där han säger att ja, så där lätt är det ju inte att hålla den liberala fanan så där lagom halvhögt som man gör på DNs ledarsida. Vad tyckte du när du läste den här boken? Vi brukar skoja på våra mörmätter. Nu är det på. Vi brukar skoja
på ett av våra morgonmöten om att vår uppgift är att sätta ner foten med kraft i mitten. Jag kände mig stärkt och jag måste varna för att det här kommer bli lite av en rådsång. Att beskriva liberalismen utifrån dess antagonister är ett mycket lyckat grepp. Liberalismens vitt förgrenade rottrådar och minst sagt spretiga krona gör att det är närmast omöjligt att definiera liberalismen utan att gå via dess kritiker och liksom slå fast vad den inte är. Och det finns något trosäkrande i Färskog, för att låna ett uttryck som er hör hemma här. Det är detta vi säger nej till. Vi säger nej till att låta något annat än individen och hennes rättigheter och skyldigheter vara den kärna från vilken lagstiftning, rättssystem och internationella relationer bör utgå. Inte folket, inte nationen, inte traditionen, inte arvet. Varken den stolta historien eller någon utopisk framtid som vi ska utgå från. Jag påminner som att liberalismen har inte skapat våra anständiga samhällen. Det kan vi inte säga. Men liberalismen har varit med i den process som har skapat de samhällen som vi med rätta kan vara stolta över. Med jämlikhetsperspektiv och förvaltarskapstanke och bildnings- eller folkbildningssträvanden har ju kommit ifrån eller har inspirerat oss från andra håll. Men poängen med att vara liberal är liksom inte att stå med armarna i kors och nu konstatera att se, detta har vi skapat. Och poängen är kanske vi kommer till lite senare. Och jag då, som hemmahörare i den här socialliberala nyttfåren som håller fanen lite halvhögt, så förväntas jag, tror jag, förvalta något slags fokus på de osynliga strukturer som begränsar människors frihet. Jag har kanske oftare öra mot vänster än mot höger. Jag kanske så att höga skatter bekymrar mig mindre än att människor med utländsk klingande namn har svårt att få jobbintervju. Än det ena möjligen kan hänga ihop med namn. Vad Persbok gör är att få mig att lyfta blicken lite grann från den här socialliberala nyttfåran och räta på blicken och känna en inte helt vanlig känsla av stolthet. En stolthet i tanken att få verka i en liberal tradition. Och kanske i en högre grad tacksamhet. För att människor oförtröttligt har torgfört idén om att det är medborgaren som... Eller, staten och styret finns till för medborgarna, inte tvärtom. För att jag på sin höjd blir mobbad i den så kallade åsiktskorridoren om jag uttrycker fel saker. Jag blir inte gripen och utfläggd om jag kritiserar den politiska makten. Det är verkligen en anledning till tacksamhet. Och jag tror att vi ofta behöver lyfta blicken på det sätt som Per Svensson hjälper oss att göra. Inte minst för att få ordning på proportionerna i en rättsaktuella. Eller rättspolitiska debatter. Sen är jag otroligt förtjust i försvaret för den anti-utopiska hållningen. Att det finns inget slutmål, det finns inget samhälleligt slutmål för oss liberaler. Men det jag undrar här är väl det här. Är det inte så att du och jag, vi kan frestas att liksom hamna i en bildningsutopi? Där vi kan inte låta bli att upphöja människans kulturella förfining till ett bara mål utan vägen till lycka, det som är meningen med livet. Antingen att det är vägen till meningen med livet eller meningen med livet i sig själv. Och att vi gärna vill se staten i lite hand medling medborgare till den lyckovägen. Och finns det inte också en motsvarande frestelse för den som vi skulle kunna kalla nyliberalen? Att han eller hon drömmer sig bort till en fjärran framtid där nattväktarstaten håller sig på sin plats och låter människor
ordna sina liv i samarbete med andra eller helt själva familj, och att det liksom ska främja högre produktivitet förstås, men också värdighet och i slutändan lycka. Är det inte så att alla vi liberaler har liksom våra egna lyckoutopismer att kämpa mot, kanske på ett sätt inte på ett samhälle, men liksom att vi vill gärna bestämma vad individen är och det är det. Nu sätter jag på, för den slår lite och därför stänger jag. Jo, men så är det ju. Och jag ska bara kort säga lite grann om det här med titeln. Riktigt inte du som är vittfåren. För det så är det ju att liberaler kan ofta beskrivas som just han gjorde efter taget Andersson. För taget Andersson bor för övrigt där han skriver i alla genrer. Alla tänkbara mänskliga genrer i sin här liten tung bok. Och det finns också parodier på ledare. Jag är just DNs ledare. En ser ut med en suckad och skönt att tycka att det går ordentligt någon gång och inte bara sådär. Men det är så att säga den klassiska karikatyren av den svenska liberalen, så här lite halvdjummen, lite välvillig, lite mittemellan och så vidare. Och därför kan man tycka att det är konstigt, den aggressiviteten som finns mot liberalen som faktiskt finns. Det är inte bara en så här kvällsmissmässig rubrik, utan tittar man på Twitterflöde och slår in mot liberal, jag gör det nästan varje dag, varför ska ju så ser man att det är liksom så här. Det är den samlande beteckningen för allting som är eländigt, ondskefullt, korkat, dumt och så vidare. Det är ganska breda från allt unga sektorn. Och då menar jag, tror jag att det beror på att det som du sa, att liberalismen dels faktiskt kan man säga det för flera år sedan, det ger ett liberalt samhälle i väldigt vid bemärkelse. Alla de västeuropeiska samhällen är liberala i bemärkelse. Och därför kan alla som tycker att någonting är fel i det nuvarande samhället kan vända detta mot liberaler. Det är liksom den ena sidan. Den andra är att man lika gärna kan definiera liberal extremt snett. En enda person, en enda intellektuell, en enda politiker kan få lika gärna definiera liberalismen. Om någon säger något korkat om, vad ska vi säga, en pågående konflikt så och råkar ha någonting med liberalismen och så är detta liberalismen. Och det gör att man kan, som krig liberalismens fri, kan säga pendla fram och tillbaka med den här extremt vida definition, allting som i vårt samhälle är liberalism. Och en väldigt snäv, just den här korkade personen är den som han företräder liberalismen. Och det gör att det finns alltså alltid ett skottläge för liberalismens fiende. Och också när det gäller då det som säger antiutopiska, det tycker jag vi ska prata mycket om. Alltså det tycker jag är själva kärnan, att liberalismen är en bred tradition, men det som ändå förenar dem tror jag är, alla riktningarna är att man inte har ett definierat färdigt samhälle i det mål. Jag har inte alldeles rätt i det, tycker jag är intressant. Det är klart att det finns extremt många utopier, och i mitt fall så är det klart att mitt liberalism, jag känner mig till, utgår från klassisk humanism. Det vill säga jag ser människan som ett ständigt pågående utvecklingsprojekt som kan säga alltså, livets mening. Det är därför friheten också är viktig, att människan måste få frihet att utvecklas åt olika håll förstås. Jag ska inte förneka att jag tycker att det är bättre om man utvecklas åt bankhållet än åt McDonalds-hållet. Det håller jag med. Ja, det tycker jag. Och jag ska inte prata för länge, men det är alltså denna konflikt, denna så att säga, spänning mellan så att säga, en moraliserande liberalism och en väldigt tillåtande liberalism tycker jag är intressant. Och en konflikt som har funnits egentligen alltid. Alltså igår så här, igår. Så jag var i Berlin och så läste Harry Graf Kesslers dagböcker. Harry Graf Kessler är en intressant person i konsthistorien, även om ledaren företrädare för tysk modernism, också högadlig och undvik som kejsarinna. Men i alla fall hans dagböcker, plötsligt skriver han bara så här att friheten kan bara växa på puritansk grund. Därför att den inre polisen gör den yttre polisen onödig. Och ett anarkist samhälle kräver sig total dygd. Det är bara 100% dyka människor som kan leva på anarkistisamhället. Och den där spänningen, den tycker jag är intressant. Den är rädd och den tror jag vi kan få berätta mycket om. Mycket bra. Vi gör som så att vi tackar Susanna. Du får ta plats här nere så ska vi bjuda upp nästa person att kommentera. Och då kan Karin, har du en mikrofon här? Det blev lite trångt här framme vid scenen nu när det blev så många i publiken.
Nästa person som jag tänkte bjuda upp på scen pratar från en mer klassiskt liberal utgångspunkt. Susanna från en mer socialliberal utgångspunkt hade ju en lovsång till Per Svensson. Mattias Svensson, välkommen upp. Tack så mycket. Ja, jag tänkte faktiskt inleda med att fortsätta lovsången, vilket fantastiskt projekt. Och jag tror att det är ett tekniskt hörsel. Tack så mycket. Och jag vet inte riktigt vad det är ett tecken på. Jag funderade lite på det i en diskussion innan. Min medverkan i liberal debatt inskränker sig till en artikel för några år sedan som hette "Socialliberalen är ingen frihetsvän". Där jag skrev att om socialism är att bli uppklodd av klassens blåbuse, så är socialliberalism att bli mästrad av klassens ordningsman. Inte nödvändigtvis bättre för självkänslan. Det var nu ett antal år sedan, och i en våg av optimism, alliansseger, regeringsskifte, liberalismens genombrott som nu så här några år senare känns ganska väsensfrämmande. En värld där vi hade lyxen av att vara oense och att renodla de skillnaderna som vi kanske inte idag har. Eller så är det bara jag som har blivit äldre, det kan också vara så, det var ju ett par år sedan. Men jag tycker att det är ett tecken i tiden här att du formulerar en väldigt bred och liberalism utifrån dess olika disparata inriktningar och sådär. Ludwig von Mises, den här klassiska tänkare med österrikaren som var Hayeks inspiratör och skrev väldigt tjocka böcker där man kan skippa de första 200 sidorna, för det är nästan ett ord. Och jag är överhuvudtaget imponerad över rikedomen du har fått med i den här boken i just att beskriva den här berättelsen. Det här händer också intellektuellt. John Tomassi skrev för några år sedan ett filosofiskt försök till syntes mellan socialliberaler och klassiska liberaler som heter Free Market Fairness, som jag tycker är ett riktigt bra försök och som jag själv faktiskt lutat åt på senare år. Jag delar också beskrivningen här om att det finns en stark antiliberalism. Och frågan är då hur pass oroade vi ska vara. Och jag tror att en stor risk är att vi blir för oroade och börjar fundera på hur vi ska åtgärda det här och planera och slå ner mot det. Därför att liberalismens institutioner är starkare än dess idéer och betydligt starkare än dess politiska representation. Vårt erbjudande till politiska motståndare, till marxister och andra, det är: kom och vara så antiliberal du vill och tjäna så mycket pengar du vill på det. Det är inte riktigt det erbjudandet som väntar liberaler i deras typ av samhälle. Men jag tycker att det är just själva dygden i det liberala erbjudandet. Lev och var lycklig. Och det är ju också i slutändan hit människor vill och sträva. Vi ser idag en militär upprustning, en tävlan i den typen av dygder, i ordning, i arméer. Och vi ser också hur svaga sådana samhällen egentligen är. Och vi måste komma ihåg det, inte minst som liberaler, att det här är samhällen som är livrädda för män som älskar varandra. Det här är samhällen där eliten, när de har plundrat färdigt, vill skicka sina söner och döttrar till utbildning hos oss. Därför att här får man tänka fritt, här får man leva fritt och här får man andas ren luft. Miljöaspekten är någonting som du tar upp som en liberal svaghet, men där det borde gå att formulera en styrka. Jag hoppas kunna göra det i min nästa bok för övrigt. Så det är också en sån där bred utgångspunkt och utblick i det liberala som jag tycker du utför väl. Men så är det själva landningen efter denna fantastiska resa längs de olika tanketraditionerna. Och det är här jag ser lite grann av liberalismen och kanske då framförallt socialliberalismens problem. För i slutändan, när du ska landa hela den här, för du har väl beskrivit alla friheter och sådär, så är det inte den här känslan av omedelbar relevans i världen
som man landar med, utan det landar i att nej, men frihet egentligen, det viktigaste, det är yttrandefriheten. Det är att det här puttriga samtalet ska kunna fortgå, och det är bra så. Men det landar i att det är bara det, och ännu mer, den ska användas till bildningen. Och du brinner verkligen för bildningen, men det blir ju också då väldigt mycket att frihet är att leva Per Svenssons liv. Jag är säker på att det är ett gott liv, det är ett liv som lockar. Men det är också det här, och det vet ju den här församlingen, inte minst när man försöker koka ner det här som politiskt recept och tolka folk, det är gärna det som en order. Kom ihåg när Ann Wibble sa att det vore bra om människor har en årslön på banken. Folk tog det på helt fel sätt. Folk tog det som en anklagelse för att de inte hade. Vad menar hon? När hon egentligen talar om, tänk vad bra det vore, tänk vilken trygghet vi hade om man hade ett sparat eget kapital. Och på samma sätt så är risken här att friheten i slutändan bara är relevant för det Per Svenssonska livet. Och då är jag rädd att liberalismen kommer att vara just den här smala, krympande delen som är de liberala partierna idag. Som förvaltar en frihetstanke som egentligen omfattar ett liv som levs av ganska få och inte lockar lika många som det breda myllret av friheter faktiskt borde. Så lite grann för att låna en av dina vassa formuleringar här. Det låter som en karikatyr. Det är en karikatyr. Men den som tror att kulturdebatten i ett land som Sverige inte kan vara karikatyrmässig har aldrig följt den. Så är det. Och jag är väldigt glad att du tar upp den här konflikten. För jag tycker att en av poängerna med den här boken som jag har försökt inlägga mig det är att vara en någon mening vara ärlig. Det vill säga att inte gömma undan att det också finns en mörk liberal historik mot kontinenterna, alltså kopplingar mellan liberala partier i Europa och populistiska, fascistiska partier och så vidare. Och också det moralistiska draget i liberalismen, att det ska bli mycket fram och det ska diskuteras, tycker jag. Också den här som jag tycker är skeartade kopplingen mellan liberalism och upplysning, att man dels ger upplysningen enbart oproblematisk och god, så att säga, som identifierar liberalismen och upplysningen. För det är ju inte sant. Alltså, det finns många problematiska sidor av upplysningen. Giljotinen är, kan jag säga. Och det är också så att väldigt mycket i den liberala traditionen utgår från romantiken. John Stuart Mill exempelvis är en romantisk person. Hans ideal är romantiska. Han har väldigt mycket om sig. En slags transcendens, överskridande personlighetsutveckling, att säga, resa sig ur det givna och så att stiga. Ja, det liknar väldigt mycket den drömmen om den romantiska poesins dröm om den utblommande personligheten och så. Och det tycker jag är värt att ha med i diskussionen. Och i mitt fall så är det så att just den här romantiska sidan är den som jag identifierar mig med. Och jag kan säga att man kan uppleva det som mästran, men jag tycker att man ska vara väldigt konkret att med det samhälle vi har skapat i Sverige, med de villkor, de förutsättningar och möjligheter som uppväxande personer har i Sverige, så tycker jag att det är gott att bygga mästra dem som är. Att de har råd att bli mästra. Jag tycker att jag ska sluta med att fasta då på den gamla arbetaren, som säger litteraturen arbetar. Kampen för bildning i arbetarrörelsen. Om man jämför förutsättningarna för dem då, med förutsättningarna för mina barn till exempel, så kan jag säga att mina barn kommer, det är rätt att kräva att de ska läsa på romaner om gymnasiet. Jag tycker inte att det är att åka piskan lite. Eller att kräva att universitetsstudenter kan skriva. Jag behöver att åka piskan lite. Jo, jag tycker att det finns skäl att vara en smula mästare när jag är en liberal. Och jag såg sällan mycket i den här traditionen beskrivs som magisterliberal. Vi har några olika kategoriseringar av olika typer av liberalism. Och magisterliberalen är den bästa liberalen än. Och jag kan nog känna en viss samhörighet med det. Och där tycker jag det är bra om vi kan ha lite diskussioner också i panelen. Den här Mattias, har du en kommentar nu på rakar?
Gör hur många som helst, så det kan det bästa vi väntar med dem till. Men jag delar den här konflikten och sen står ju jag på den andra sidan lite grann. Inte det, alltså jag är ju väldigt mycket liknande andra. Det finns ju inget bättre än att sitta hemma med ett gott glas vin och läsa böcker. och nej, om jag formulerade en mer romantisk syn på frihet skulle jag nog också hamna där. Men jag är väldigt varm vän av just den här formella definitionen av icke-tvång och sådär som alla människor kan hävda gentemot överheten. Därför att det är det som är rättigheternas grund och sådär. Så det är liksom två olika definitioner. En mer personlig vad man vill fylla den med, vilket liv man vill fylla den med. Och det är en del som måste beskrivas, därför att annars så kommer liberalismen aldrig att locka. Men det är också en del som blir exkluderande och kanske till och med som politiskt recept leder fel. Därför att det är ju som relationen till moral och det goda livet och allting är ju bara frustrerande nog indirekt i liberalismen. Vi kan aldrig tvinga folk att leva det goda livet därför att vi tror att de kommer att hitta fram till det själva om de får den friheten. Men de kanske inte gör det, och de gör det inte i olika fall. Och det är det fria samhällets underbara myller och förvandelse. Att vi aldrig kan lova det goda livet. Bara kort säga att det är två nivåer här. Det ena är den stora samhälleliga nivån. Och det finns ingen som, tror jag, i den här salen kan tänka sig att man ska så här, tvinga människor att omfatta någon form av bildningsideal eller personlighetsutvecklingsideal. Sen är det den rent politiska nivån, så här, vad ingår i ett samhällets kärnuppdrag. Och då kan jag säga att gärna utbildning och att så här, utveckla det kulturella arvet i någon vid mening, om det ganska ingår i samhällets kärnuppdrag och det är ett liberalt uppdrag, därför att det är i den världen människans fulla potential kan realiseras, och då man kan känna en slags frihet, för att det finns oändligt många liv att leva. Alltså den världen erbjuder sig ett oändligt antal tänkbara liv att välja den. Att vi kan leva inte bara i den här tiden, vi kan leva i andra tider i framtiden, på andra platser, i andra åldrar, i andra kön och så vidare och så vidare. Och det är för mig den optimala friheten inom. Där hamnar man ju i det som John Stuart Mill beskriver när han i början av om friheten råkar säga att de flesta av världens folk inte borde ha frihet. De har inte närmat sig den här bildningen, förbildningen, insikten att få välja själv. Och det här är ett ständigt dilemma. Vi har ju åldersgränser och restriktioner av den anledningen. Och jag är emot de flesta av dem av den anledningen att de blir exkluderande. Inte för att det inte skulle vara ett lockande liv. Vi kommer säkert att ha anledning att återkomma till den här diskussionen i paneldebatten längre fram. Stort tack, Mattias! Tack. Nu har vi hört socialliberalen Susanna Birgersson och Mattias Svensson, som kallar sig klassiskt liberal, som båda verkar känna sig ganska hemma i dina resonemang, för Svensson. Nu vill jag be P.J. Anders Linder, nu är på Access och tidigare länge var politisk redaktör på obundet moderata Svenska Dagbladet, berättar om sina intryck av boken. Och det finns i. Tack så hemskt mycket och tack för inbjudan. Ja, efter dessa båda inledningar här så är det ju frestande att hoppa över rosorna och gå direkt på tårna. Så lite omväxling, men det ska vi inte göra, utan det är en väldigt bra bok Per har skrivit, och den kännetecknas som alltid när Per skriver av bildning och av en formuleringsglädje. Det finns många fina one-liners i den här, mellan de här pärmarna. Sen är det väl så att det fanns en gång en fransk litteraturvetare som myntade begreppet, Roland Barthes, han myntade det här begreppet läsbara och skrivbara texter. Och man kan väl säga att de menar med en läsbar text en text som besvarar frågor, och en skrivbar text en text som uppmuntrar läsaren att ställa nya och fortsatta frågor. Och i så mått är Pers bok en skrivbar text.
Därför att det är klart att den som letar efter den perfekta taxonomin här och det liberala sexualsystemet får leta förgäves. Utan det är en vindlande och resonerande diskussion om vad liberalism innebär och kan innebära. Och du skriver i början, går du i clinch med en gammal favoritopponent, Nina Björk. Och kritiserar henne för att hon väljer ut allt hon inte gillar och kallar det för liberalt. Och man skulle då kunna turnera det och säga att du väljer ut allt du gillar och kallar det liberalt. Det är väl okej på sätt och vis. Liberalismen är många olika saker och det tycker jag du visar i den här boken också. Ska man leta fram en sån här, försöka frilägga en sån här taxonomi ändå, då skulle jag säga att man kan, jag tycker du kommer in på tre sorters liberalism. Det finns en sorts hårdkokt ur-liberalism, liksom Manchester 1850, sådär. Verkligen, den hårda kärnan i nattväktarstaten. Och sen finns en liberalism som, kanske framförallt politisk rörelse. Du skriver en del om de liberala partierna just. Folkpartiet i Sverige, FDP i Tyskland, den liberala internationalen. Jag gillar det här, de många tyska exemplen. Tyskland är ett kraftigt underrapporterat och underdiskuterat land och kultur i Sverige. Det gör en verkligen folkbildad gärning med den här boken och mycket annat. Och den tredje nivån då är, ja, det skulle man kunna kalla för den liberala demokratin. Där åker även vi andra med, så att säga. Vi som kanske inte är med vare sig i lag 1 eller lag 2 där. Men i lag 3 är vi också med i den breda liberala demokratin. Som innefattar just demokrati, men också medborgerliga fri- och rättigheter. Och en ekonomi som i alla fall är mycket mer marknadsekonomi än planhushållning. En ekonomi som är blandad ungefär som en bra dry martini ska vara blandad. 4-5 marknader och så lite stöd. Och jag tycker, jag skulle vilja, liksom om jag ska ha en synpunkt, så tycker jag att den här sista nivån, den liberala demokratin, att just nu känner jag att det är mycket dess problem som intresserar mig. Hur mår den egentligen? Hur går det för den? För 20 år sedan lite drygt skrev Francis Fukuyama en mycket uppmärksammad bok om historiens slut. Där han i princip menade att denna liberala demokrati nu skulle gälla för alltid. Den var mycket fiffigare argumenterad än vad många föreställer sig. Men fort det var ett väldigt gott självförtroende i den, så att säga, systemstriden var över. Och jag tycker att jag känner mig inte riktigt lika övertygad nu som jag kanske gjorde då på den punkten. Och det har två skäl. Dels möter den en ny sorts motståndare. Till exempel Kina. Som ju inte är något attraktivt alternativ för oss här i väst. Men i ett antal länder om i världen så är det definitivt ett attraktivt alternativ för de som har den politiska makten. Om man kan peka på att det blir ordning och reda och snabba beslutsvägar och titta hur dekadant och krisartat det är i de västliga ekonomierna. Och det börjar formuleras en ideologi kring detta också. Inte minst av många olika kinesiska tänkare. Här möter vi, det är på väg in i en sorts systemdebatt som vi trodde vi har ett passerat kapitel. Det tycker jag är en stor utmaning för den liberala demokratin i världen. Men det är också, vi är också utmanade i, så att säga, den här demokratiska delen av demokratin. Och du skriver någonstans på slutet av boken att vad som behövs nu är verkligen en radikal maktpolitik. Jag tycker det ligger mycket i det, så att säga, en genomlysning av vad ligger egentligen makten i samhället. En mindre aningslöshet på den politiska makten som du också skriver om. Men demokratin går inte bara ut på att upphäva makten, utan demokratin går också ut på att se till att den makt som utövas i ett samhälle utövas under medborgarnas kontroll och med respekt för de mänskliga fri- och rättigheterna. Och jag tycker att det finns en sorts en känsla av att i den gamla demokratiska kärnan håller både makthavare och medborgare på att tröttna lite grann på den här demokratin. Och att det är en av orsakerna till att vi ser så mycket av kris som vi gör.
Finanskrisen är inte bara ett ekonomiskt fenomen, det är också ett politiskt fenomen och ett förtroendefenomen. Där politiker inte har velat hålla klarspråk och vara uppriktiga med sina väljare, och väljarna hellre har velat höra osanningar än sanningar i allt och många fall. Det finns en röta i det demokratiska systemet som inte riktigt har tagit tag i och vill erkänna, och som jag ser som en väldigt stor utmaning. Och ju värre den rötan blir, ju svårare får vi i den andra kanten, i systemkanten. När man kineser säger till amerikanerna, ja, ni läxar upp oss för ett politiskt system ska fungera, och själva står ni i timmar ifrån statsbanker. Det finns inte ett förtroende som krävs för att, ja, för att makt ska kunna utövas på ett, på det sätt som också är nödvändigt i ett modernt liberalt samhälle. Så det är min lilla bollpassning till dig. Absolut. Det två saker. Det ena är att jag tänker tillbaka på hur världen ser ut när jag var ung, så har det blivit handlat mycket bättre. Också i den här aspekten. Jag får inte ens glömma att den västerländska demokratin var en liten ö. Hela Östeuropa var nedsläckt. Och att hälften av de som varit i vår generation ville stötta den demokratin också. Så jag ägnade sig åt att hylla hans mördare som Mao Zedong och Lenin och så vidare. Så det fanns ganska många upplevda hot mot demokratin redan på 60-70-talet. Men med det sagt, så det finns de här stora strukturerna som du nämner, som hur stat och kapital växer samman på ett sätt som man inte kan föreställa sig, exempelvis i Kina men också på andra områden. Vad teknologin betyder när det gäller självgenererad övervakning, alltså medborgarens egen självgenererad övervakning, tror jag är extremt farligt, och massa sådana saker. Men sen på det lilla planet här i Sverige så kan man säga att jag talar om antiliberalism. Så jag har väldigt svårt för dagens politiska antiliberalism. Så gammaldags marxister kan det dels förstå, därför att de resonerar ekonomiska termer, det är liksom en historiesyn som man kan resonera med. Men dagens identitetspolitik, det vill säga att man har bara rätt att uttala sin fråga om man själv har upplevt erfarenhet av den här frågan. Man talar, det är bara representativiteten som ger rätt att ha en åsikt. Det är en extremt spritt paradigm, i synnerhet på högskolor och universitet. Alltså det är lite anekdotisk kunskap, men när man har lite kontakt med universitetet så märker man att studenter är en självklarhet nästan väldigt många. Då kan man säga att det kanske inte spelar så stor roll. Det är bara att vi studenter, de är inte så många. Men bara från förra veckan så tittade jag på de beryktade omröstningarna i kårerna i Sverige 1939, när Sveriges studenter sa nej till att 10 judiska läkare skulle komma på gång till Sverige. Alltså de här nazistiska studenterna, och det var ju faktum att nazismen var så att säga överrepresenterad, inte bland bara bland korporaler, men också bland studenter. Alltså väldigt kraftiga överrepresentationer av studenter. De var inte så många. Det var 2500 studenter vid Lunds universitet totalt. Men de hade ett enormt inflytande. Alltså deras aktioner fick direkt effekt på den politik som Sveriges regering sedan kom att föra. Så de skrämde politikerna. Det finns ju ingenting som inte säger att de här stämningarna som finns bland unga människor idag på universiteten också kan få ett oproportionerat genomslag, vilket jag tror att de får. Och då tror jag att, alltså, precis som du säger, att den traditionella liberala demokratin kan inte samexistera med den här typen av identitetspolitik. Det är helt väsensskilt. Och det tycker jag utgör ett ganska allvarligt hot faktiskt mot den liberala demokratin i de liberala demokratierna. Som jag känner rätt oroad, rätt bekymrad för att, och det ingår också den världsbilden att frihet är bra, så ja, vem säger det? För vem är det bra? Och så, det finns att säga, inga riktiga objektiva värden som har trovärdighet bland stora grupper av generationer som har objektiva värden, ingen trovärdighet. Och de märker sig att liberalismen, så det gemensamma kärnan är ändå någon sorts tro på någon form av objektiva värden, så att säga, frihet, rättvisa, demokrati, lagbundna samhällen och så vidare. Men alltså det har varit 25 år sedan Berlinmuren föll. För en del av oss känns det som igår. För ganska många i svenska samhället har ingen som helst relation till detta. Utan det skedde långt innan de föddes, eller när de var väldigt små. Och man kan ju också säga att
En sak vi har märkt de senaste veckorna här är ju att det påminns om att när det här hotet försvann i öst, då tog vi ut freden i förskott och Europa är kraftigt militärt försvagat med problemen som följer med det. Men vi bör inte bara avrusta det militära försvaret utan också så att säga det demokratiska systemförsvaret. De har tog sitt system för livet. Det var ju helt rätt att liksom, vi befinner oss i en mycket gynnsammare situation nu än vad vi gjorde på 60- och 70-talen. Det är mycket slående som man skriver om hur liksom, demokratin var uppträckt i Benelux och Skandinavien och Tyskland. Liksom. Men det som vi trodde var hemma för gott 89 eller 91. Ja, vi kommer att behöva ta den diskussionen igen, även på det ideologiska planet. Absolut, som man säger en annan där, det är möjligt bara till fel där. Tack så mycket. Vi tar en applåd till. Och vi låter den fortsätta för här kommer Irene Wennemo. Varsågod. Irene, du är som Karin sa inledningsvis ledarskribent på Aftonbladet. Och som en liksom röd tråd i den här boken så löper ju Pers liksom appell för en radikal liberal maktkritik. Och han säger till och med att så här, ja, om det vore något namn så vore det lämpligt för ett liberalt parti i Sverige så vore det Vänsterpartiet Liberalerna. Och på, när vi hade en liten fest då precis när boken kom från tryck och då sa Pers så här, jag är mycket mer vänster än vad Jonas Sjöstedt är. Så vad tyckte du när du läste boken? Jag måste börja med att jag först fick en instruktion från Åsa Lindeborg vad jag borde tycka om boken. Vi som läser Aftonbladet noga, speciellt frågan om Ukraina, vet att det går liksom en enorm skyttegrav mellan då våra bok som är på ena sidan soffgruppen, på ledarredaktionen och de andra, det är kulturredaktionen. Men som sagt, så jag tog lite mina instruktioner inte på helt allvar utan jag hade viss det har vi inga invändningar mot det här. Nej, jag men jag måste börja med rubriken. För jag bara, att alla hatar liberaler. Och jag, det måste vara skämt. För mig var ju liksom självklart att det är liberalerna som ändå har vunnit tiden. Alla är ju mer eller mindre liberaler i Sverige skulle jag säga. Det finns ju inte något riktigt alternativ till det. Men samtidigt så där när jag läser då så är det uppenbart att ja, nej, men något hat finns det ju i alla fall. Nu är inte helt ute och cyklar, det är ändå lite bevis på detta, denna upprörda attityd mot liberaler. Och jag kan känna att är det inte ett självhat det handlar om? Alltså det är ju väldigt frustrerande när en ideologi med en mängd olika schatteringar blir så dominerande och det finns egentligen väldigt lite alternativ till det. Jag tycker också att och det blir också, kan man säga, att när en liberal världsbild i någon sån här bred bemärkelse, från socialliberaler till de klassiska liberaler, jag menar, socialdemokraterna är ju, jag vet inte vad som skiljer dem från en mer klassisk socialliberal hållning idag egentligen, och det är väldigt lite otydligt egentligen också vad Vänsterpartiet har för några krav som gör att man absolut inte är socialliberaler. Så är det ju. Och samtidigt så provocerar det. Och då är det kanske något annat som provocerar hos liberalerna. Men jag ska återkomma till det. Men först så har jag själv hållit på att skriva om världspolitikens framväxt. Och då kan man säga att liberalerna var ju liksom en extremt viktig politisk kraft egentligen i formerandet av välfärdspolitiken. Man kan säga att det var tre viktiga politiska krafter. Det var socialdemokrati, det var liberalerna som då lämnade det här marxist-liberalismen egentligen på 1880-talet och väljer en annan linje. Och det är bonderörelsen som har ett väldigt, faktiskt också ett stort inflytande, mycket mera, mindre ideologi och mera våra väljargrupper behöver också få ersättningar är liksom deras hållning kan man säga. Medan liberalerna har liksom en intressant hållning och ett väldigt intressant inflytande. Det här med hjälp till självhjälp är en väldigt viktig linje som genomsyrar politiken, men man är också sådär helt öppen för obligatoriska lösningar när det behövs obligatoriska lösningar. Så det finns en pragmatism egentligen hos dessa liberaler. Och de är då en väldigt viktig politisk kraft. Och jag menar, det valsystem vi har i Sverige idag är ju liksom egentligen en effekt av att de konservativa trodde att
de alltid skulle vara den största politiska kraften och därför måste vi liksom få ett garanterat inflytande genom professionalismen. För liberalerna och socialdemokraterna var så dominerande. Men varför är det då liksom den här politisk, alltså liberalerna som politisk kraft i Sverige är ju samtidigt så begränsad, samtidigt som på något sätt man har vunnit slaget om ja, vad vi tycker i en massa olika frågor. Alla partier har blivit liberala, men vi har inget riktigt liberalt parti om man ska sammanfatta det. Och det har väl delvis att göra med det här. Nu sitter jag i Aftonbladets ledarredaktion och då, vi förhåller oss också väldigt aktivt då till DNs ledarredaktion och brukar håva den varje morgon ungefär på temat att just det här tonfallet. De är minsann den enda objektiva rösten som försöker hitta sanningen. Och det är alltid å ena sidan och å andra sidan och så landar man i att man vet faktiskt inte riktigt vad de tycker. Så brukar vi hävda. Och det är väl det som är lite problemet, just den här att man tar sig själv och sina egna åsikter på det här enorma allvaret. Och sen landar man i lite å ena sidan och andra sidan. Ganska ofta. Och politik handlar ju om någonting annat också. Att inte bara berätta vad som är rätt utan också att mobilisera. Och det är det som andra partier egentligen, eller ja, mobilisering är ju, kan man säga, från alla håll extremt viktigt i politiken. Och då kan man inte bara skriva folk på näsan av att det här är riktigt, det är så här man bör tycka, utan det är också extremt viktigt liksom att vinna stöd för sin linje, att hitta de goda argumenten, att ha ett annat tonfall. Och det är väl det som gör att man, när man faller in i detta, vi vet alltid bäst, minsann, så blir man också kanske inte tillräckligt politiskt relevant, utan det är de här som mobiliserar för sin linje, oberoende var de står politiskt, som ändå får ett genomslag på partipolitiken. Och samtidigt så borde ju liberalerna ha extremt viktiga, faktiskt, viktiga frågor att mobilisera kring och göra det på ett sätt som ja, lockar till sig grupper och läsare och att man inte blir för mycket ja, jag vet inte hur mycket vet Westerberg-linjen, utan att man faktiskt kan vara åt lite annat, ja, ett annat tillfall. Men det som är kanske det som gör liberalerna, ja, som skapar det här tillfallet, är väl delvis att man kanske, man har ju aldrig riktigt haft fel. Man kan säga att det är faktiskt annorlunda för både de som tillhör liksom, ja, socialismen och de konservativa. Det är ju liksom att vi måste förhålla oss till alla fel och brister vi har haft historiskt. Sen är det socialdemokraterna anser att de har haft lite fel och de som har mer vänster har mer att ompröva. Men också de konservativa har ju ganska mycket att ompröva. Man har tyckt fel i en väldig massa frågor, så där med facit i handen. Medan liberalerna har alltid varit ganska förträffliga och det gör ju att man kan hamna i den här självgoda, att man har ingen vana förhållningssätt att ompröva gamla sanningar, utan man vet bäst helt enkelt. Så, jag tänkte sluta. Ja, fast det är bra att alltså, liberaler har ju haft fel, och det tycker jag är att lyfta fram. Jag skriver att det finns två frestelser för liberaler. Det ena är då den frestelsen som intellektuella, kardinalsynet intellektuella, fantomensyndromet. Att man sedan är beredd att rycka ut för att rädda de nödställda i djungeln och så vidare. Och kan man hela tiden är på det goda sidan också och dela ut sitt goda och goda märke. Och det andra är då opportunismen. Som har att göra med att liberalerna sedan ganska lång tid tillbaka inte har någon given klassbas eller inte företräder några givna intressen på det sätt som många andra partier ändå har gjort. Och så har man inte haft sin bas i industrisamhället och i fackföreningsrörelsen och sedan i bonderörelsen och så vidare. Men liberalerna har varit frikopplade och då ligger opportunismen väldigt nära till hans. Och det där gäller ju också i Europa. Och det tror jag är en av förklaringarna skulle jag säga till att exempelvis Björn Haiders parti ursprungligen var det liberala österrikiska partiet. Det är att Kurt Wilders faktiskt har varit liberal och så vidare. Så det finns ett antal sådana exempel eller på att den italienska liberalerna stödde oss ut. Att man i sitt iver att ändå, som du säger, bli politiskt relevant faktiskt
inte blir relevant utan blir opportun. Och det kan man se, och det är, tycker jag, det intressantaste vi gör i Tyskland, det är det som FDP har fallit på. Alltså, ingen tar FDP på allvar, att FDP har inga idéer. FDPs enda idé var att lova så mycket skattesänkningar för att alla tandläkare röstar på oss. Vilket de också gjorde då, förra valet. Och sen så kom det till skattesänkningar, då har tandläkarna ingen anledning att vara kvar. Det fanns att säga ingen fyllning där, fast det inte kan hämta i detta, utan de övertog partiet och partiet och blev precis både irrelevant och döende och tveksam om man skulle hämta sig. Så att jag menar nog ändå att det är det ideologiska arvet som är så här, det kapital som ett liberalt parti har att förvalta och förändra. Mycket mer än så här, intresset eller de olika realpolitiska. Problemet med dagens folkparti är, tycker jag, att vara förtjänstfull i skolfrågan när man bara är ett skolparti. Och andra partier, det blir lätt för andra att köpa in samma sortiment för att sälja det. Och ja, om de som kunde bara tvivla på att man har det bästa sortimentet, så ligger man lite dyrt om man bara säljer en sak. Och det tror jag är ett grundläggande problem, att korporativet har letat efter något intresse att kunna företräda, men lärarkåren är en väldigt opolitlig väljarbas. Av många olika skäl. Så det är därför jag skulle menar att jag tror att ett radikalt maktperspektiv och återgång till det radikala arvet till ställningen som vänsterparti. Men jag faktiskt allvar tror jag skulle kunna vara en framkomlig väg. Ja. Ja, men jag tycker själv att det är alltså, nej, men det är verkligen, jag tror att man har glömt bort det också, just att man faktiskt är ett vänsterparti. Och jag menar, det är ändå i namnbeteckningen som man har då, i Danmark och Norge gör ju ändå att man har det arbetet finns på något sätt kvar, även om man är, ja, jag vet inte hur utlånade de är i Norge, men det ser dystert ut, om jag inte så att, men samtidigt måste man ju också fundera på just det här med att vara ett idéparti kontra att vara ett mycket mer intresseparti som de andra, både Socialdemokraterna och Centern och också de konservativa var. Att man, det kanske är lättare att hitta sin nya roll. När man är liberal så vill man ändå på något sätt striden om de liberala frågorna. Sverige blir ett liberalt land kan man säga i massa olika bemärkelser. Att man då möjligtvis också kan ha spelat ut sin roll. Jag menar, det är Folkpartiet har haft svårt att hitta sin roll de senaste 20 åren i svensk politik. Och det finns liksom, man måste verkligen ta det på allvar om problemen. Hur gör man? Hur överlever ett idéparti? Vad idéer vinner? Alltså det är en kärnfråga. Och bara kort, alltså det, efter den här katastrofvalet då på FDP så fördes en debatt om liberalismens framtid. Det var någon som skrev där att det är så även i Tyskland att så starka liberala inslag i SPD och Socialdemokraterna där. Och framförallt de gröna i Tyskland, till skillnad från ännu mer än de gröna i Sverige, alltså de gröna i Tyskland är på väg att bli ett urbant, livsstilsliberalt parti som lockar till sig unga liberala storstadsmänniskor i väldigt hög grad. Men som man påpekar, det är ändå så att i botten på de här partierna finns något annat. Ytterst är det så att säga ekofrågan för de gröna. Alltså det är inte frihet utan ekologi är ytterst motiverad. Och fortfarande för socialdemokratin så är det någonstans i botten ändå industrisamhället och de som är så att säga knutna till industrisamhället, alltså arbetarklassen i någon mening. Att det finns andra lojaliteter i dessa partier som gör att friheten då, som är det centrala för liberalerna, ändå blir lite sekundär. Det blir liksom avhängig av de andra grundläggande idékomplexen. Jag tror det ligger långt i det. Det finns ett värde i det parti som har säga, friheten som sin ankare. I skillnad på de andra. Vi tar en applåd. Tack så mycket. Det vi ska göra nu är att pröva den här tesen lite djupare och borra lite ordentligt igen. Så jag skulle vilja att nu samtliga medlemmar tar plats på de här bonusstolarna som är bakom bordet. Så ska vi lyfta ner de här borden. Och så nu är det helt okej att skruva på sig så mycket man vill här i tätt sekunder med att vi gör den här övningen.